Bro. Om jag flankar runt nu kommer han ju pusha dig, garanterat. Vi stockar dem. Smoke out! Ja. Det är om du pushar mer vidare. Pusha. Jag har granater, så han kan inte pusha mig direkt heller. Han ligger och han gömmer sig. Vi måste pusha han nu. Push out. I'm dead. So, can't be free. Can't be on stage. Gå runt du och ta nej.
kan ni köra. Vända dig istället. Jag stoppar dig. Kan se något annat. Du har hela den sträckan att skjuta honom. Keep it up, and I expect nothing less from you. Kör fyra nere, boss. Packa dem igen. Skulla ner den här, boss. Få ju allting. I'll take that. Oh, they're a sniper. I'm a sniper. Nothing less. Jag såg det på rätt, det var otroligt. Det måste, och jag kan inte ens spela in den. Nej, 24. Okej. En här uppe. Två här uppe. Jag fick han. Nej! I'll take a bloody victory over a clean loss. Åh, jag har någon där. Fan. Hur som helst.